Tjena Robin! Tjena Torbjörn, hur är läget här? Det är fantastiskt. Du, hur mår tennisen i Malmö? Den mår bra. Vi sitter ju, du och jag sitter här på Alla hjärtans dag här nu. Och att sitta och få prata lite om svensk elittennis på Alla hjärtans dag, det är väl det som är riktig kärlek. Det är väldigt symboliskt. Ja. Du, om vi tar Fair Play nu då, hur är det att vara klubbdirektör i en klubb som Fair Play tycker du? Det är väldigt roligt, väldigt intensivt och väldigt kul. Det ska ju hända saker och det ska hända mycket, för annars hade man inte haft något jobb. Jag säger som min föregångare att det är ju världens roligaste uppdrag. Jag verkligen får vara med där det händer och vara med och påverka. Så det är jätteroligt. Och det är mötestider, det är inte bara nu vi sitter här i mötet, utan det var svårt att få tid med dig, för det är ledningsgruppsmöte, det är personalmöte. Ja, precis. Det är mycket möten. Det ska inte gå inflation i möten heller, men just denna veckan så var det lite mer. Du, om du skulle beskriva klubbens mål lite kortfattat, och då tänker jag på elittennisen såklart. Eller vi kan ta i stort i och för sig klubbens mål. Ja, och det går väl lite hand i hand. Vi har ju en vision som heter att vi ska utveckla spelare till nya nivåer i en inspirerande och glädjefylld miljö. Och om man då tittar på liksom just utvecklingen av elitspelare så är det ju med där. Att det handlar ju om att utveckla spelare till nya nivåer. Det är ju allt från de första trevande svingarna, men också då om man vill liksom ta det till nästa nivå och till slut liksom ta det internationellt och hela vägen så att säga. Så det är vår vision, vårt övergripande mål så att säga. Och det är ju naturligtvis en stor utmaning, men vi tänker att det är någonting som vi ska kunna klara av. Du David, vilken roll tycker du att er klubb tar i tennis-Sverige när det gäller svensk elittennis? Jag känner att vi tar ett stort ansvar. Jag har svårt att liksom bedöma hur vi tar det. Vi har inte det paraplyperspektivet för svensk tennis. Och det kanske är en sak när jag ser fram emot här nu under de här dagarna uppe i Stockholm när vi ska diskutera svensk elittennis. Så att just i jämför liksom hur stor del det är av svensk tennis, det kanske är svårt att svara på. Men jag tycker att vi tar ett stort ansvar för vår region och för våra spelare inte minst. Vi har ju, nej men om man tittar liksom på, vi har ju två heltidsanställda som jobbar bara med elit och ytterligare tre som jobbar då med, vad ska man säga, det som många klubbar kallar för tävlingsgrupp och juniorer och sådär. Så att, ja men bara där så har vi ju, tar vi ett ansvar. Sen har vi ju, om man ska gå in lite mer och titta på vår elitverksamhet så har vi ju ett gott samarbete som jag tror man måste ha när det gäller stödfunktioner. Så jag tänker på fys, på mental rådgivning, på kost. Där vi faktiskt hade en föreläsning idag på vårt personalmöte, men som också där vi har flera olika kontaktpunkter för våra elitspelare. Skaderehabilitering, karriärvägledning och så vidare. Så det är liksom en viktig grej som jag känner att vi har jobbat med och där vi har möjligheter att ta hjälp. För det behöver man göra, vi kan inte göra allt själv. Just det, externa samarbeten är ett måste liksom. Ja, men det tror jag. Samarbeten överhuvudtaget är ett måste. Sen är inte det lösningen på allt, utan jag tror också att det är viktigt att man, nej, men att man tar ansvar själv, att man ser liksom alla kan inte bara förlita sig på samarbete, att någon annan ska göra någonting, utan att vi måste ta ansvar för våra spelare och sen om man liksom kan hitta win-wins genom samarbete så är det liksom, så ska man naturligtvis göra det också. Nej, men jag känner att vi har liksom en röd tråd i verksamheten. Vi har allt från idrottsgrundskola till gymnasiet och sen då träning för heltidssatsande spelare. Så där är liksom från högstadieskolan upp till proffs så att säga. Där Och har vi sen så faktiskt. resor och internationella resor och så på det då, 24 veckor som vi är iväg. Ja, just det. Där har vi ju Fair Plays roll i det hela. Men hur viktigt är det att vi har svenska toppspelare internationellt, om man säger så? Men man ska inte, det är ju viktigt. Jag tror inte man ska,
vi ska underskatta den rollen. Ofta blir det ju så, och det kanske är också därför som, vad ska man säga, att vi framställs som vi gör just nu i allmän media, så att säga, i massmedia. Det är ju mörker i svensk tennis, och nu förlorade vi här i Davis Cup som inte är i finalen och så vidare. Och egentligen så är det ju, som vi på insidan vet, så är det ju ingen större skillnad nu mot liksom för en månad sedan, bara för att vi har förlorat en Davis Cup-match. Men det framställs ju så, och det handlar ju om att liksom ha bra spelare som blir vårt skyltfönster. Och sen ska man ju inte underskatta heller hela de här förebilderna, så att säga. Många av oss som jobbar i tennisen idag, och däribland mig själv, har ju haft svenska världsettor som förebilder. Det ska inte underskattas, just den delen, att kunna ha både lokala förebilder men också på den större scenen, så att säga. Just det. Och det är säkert sånt som kommer att diskuteras på elitmötet som nu närmar sig. Vad ser du framför dig för diskussioner annars, och vilka förväntningar har du på det mötet? Nej, men jag tänker väl att man liksom, förväntningar som jag har, det att man ska kunna, att vi ska kunna vara ganska prestigelösa, att lyfta fram liksom sådana saker som samarbeten, ansvarstagande. Jag tycker själv att kanske, nej, men det saknas, jag ska inte säga att det saknas en röd tråd, men den hade kunnat vara rödare. Alltså vi behöver vara lite tydligare i, ja, men hur ska vi samarbeta och hur samarbetar vi, och vad finns det för former, och liksom vad är den svenska modellen? Hur ska vi liksom, vad är vår plan, så att säga? Jag kan känna lite så där när man tittar på samarbeten och sånt, vi har jobbat med det, så kan jag känna lite så att de som kan vara klubbar eller andra aktörer som inte har möjlighet att bedriva en så omfattande elitverksamhet, det är inte alla förunnat. De är väl pigga på att samarbeta, men det är inte alltid lika självklart när man pratar om andra elitverksamheter att liksom samarbeta är det första man tänker, för då har man kanske mycket upp med sitt egna och tycker att man gör mycket saker bra, vilket man också gör, men det kanske är även sådana samarbeten man måste titta på, och även titta på varandra, dra nytta av varandra. Vi ska till exempel ner på Ljubicic Academy här om en lite dryg månads tid och spana in lite vad de gör där nere och så vidare. Så jag tror det är viktigt att få liksom lite infall från olika håll. Mm. Så det blir en förväntan. Sen är det ju... Vi kommer förhoppningsvis och troligtvis prata lite budget och sådana grejer. Vad har vi för resurser att satsa på svensk elittennis? Många tycker det är tråkigt att prata om pengar. Jag tycker det är ganska kul. Men oavsett vilket så måste vi liksom, ja, fundera på vad har vi för resurser och hur ska de användas? Så att också det är tydligt. Det är ju ett sätt att också styra till viss del verksamheten. Så det väldigt korta slutordet från dig, David, vägen till framgång för att få fram internationellt toppspelare, vad skulle det vara? Ja, men egentligen, okej, ett kort slutord, men att fokusera på liksom, när vi åker upp nu till Stockholm och även i samarbete, att fokusera på det, på våra gemensamma kontaktytor, liksom, på det vi tycker likadant. Oavsett liksom eventuella meningsskiljaktigheter, så tror jag att alla som åker upp till Stockholm är överens om att vi vill få fram fler och vi vill få fram bättre spelare. Och det är en väldigt bra utgångspunkt. Sen finns det säkert, eller det vet jag, att det finns många olika åsikter på hur det ska göras. Men jag tror att det är viktigt att man liksom enas om en linje. Just det. Och det är det jag hoppas vi ska kunna göra upp i Stockholm. Bra! Jag hoppas du tar mycket plats, och alla andra också. Så det blir dynamiska diskussioner som leder fram till något positivt för svensk tennis. Stort tack för att jag fick störa dig mellan två möten. Och så lycka till både i Malmö och med mötet sen i Stockholm. Ja, tack själv, Torbjörn. Ha det bra! Ha det bra!